Så, då är det Lian och Fime som kör mot varandra. Så vi startar setet och ser hur det går. Bäst av fem i Winners Finals. Så det var det här som jag nämnde när Winey och Sean körde med att Kassio alltså, har ju sina typ pinpoint raka moves. Mm. Och det är lite svårt att träffa och fånga dem. Alltså, vi ser från här med det Big Mama Butterknife. De är typ alltid inom hans zon. Ja, men samtidigt, Sephiroths attacker är så långsamma. Yeah. Så det kan nog vara jobbigt för han att hantera lite spastik ADHD-unge inne i hans zon hela tiden. Jo, det kan nog vara lite för fast pace för Sephiroth. Men vi får se hur time hanterar det. Taking a bit of a pounding nu i början. Oh. Okay, that's some damage. That's a lot of damage. Wow, that's some shield damage right there. Och jo, Sephiroth kan ju insta-killa någon ifall han får en shield break oberoende på procent i princip. För hans neutral B antar jag då. Ja, yeah, exakt. Giga Flare låter dem göra en force match efteråt. Damagen är helt absurd. Men givetvis han, för att det där sen ska vara viable måste han ju få en shield break. Mm. Då fortsätter vi att kolla här, just nu ser det ut som att Lian har väldigt stort övertag. Håller Sephiroth het vid kanten och låter inte time komma in alls. Och där var en stock. Nu ligger Lian upp med en stock och vi får se hur det fortsätter gå. De håller på att lära känna varandra första matchen. Väldigt olika spelstilar. Så häng med. Säger jag och så blir det... Åh, det tillbaka till NES-gamet. Fick lite flashback där liksom. Oh, vi har bra kombos, vi har bra slowing. Jag tror att det här kan vara en jobbig matchup för Sephiroth, där han är lite för långsam. Fick du tag i dina tabletter? Yes, Trump-bror. Mm. Trump-bror. Oh la la! Vad var det som hände där? Vi har ett väldigt, vet du det, jämnt men ändå ojämnt sätt här. Då det började med att Lian tog en stock och sen lyckas göra en basically Bowser suicide. Med Balloons. Åh! Och där går första gamet till Lian. He showed him the kicks! Jag känner det att min energi verkar säpas. Jag behöver hoppa igång nu. Kolla på lite intressanta sätt. Känna av ilskan mot varandra. Var för mycket hype i början. För mycket Red Bull. Gud, jävlar. Det var väl gott. Håll igång ett tag här nu. Jo, man brukar ju ofta vara trött runt Grand Finals. Sen brukar man... Men det är en del av det som händer när vi typ har main commentator så inte mycket rotation mellan dem. Men you know, jag har fortfarande lite kvar i mig. Ja, det, vi måste ju göra det här. Det är bara vi som klarar den här bördan. It's my cross to bear. It's my boulder to roll. Då ska vi se här när vi ska gå in i andra gamet. Så är det Balloon. Han väljer Pokémon Stadium. Det är en relativt liten bana, jag kan se varför han väljer den. Han har, hans svärd når halva banan ungefär. Pretty much. Bongo sacrifice. Då börjar vi med andra gamet här. Vi får se nu. Balloon var lite för tålmodig förra gången och kunde hantera att Lian var runt han på 24-7. Vi får se här. Jag tror att det är en lite mer progressiv approach. Oh my, okay. Där det blir att han slår barn lite. As one should. Jag tror det kan vara lösningen don't, här. Don't quote me on that. Vad är det här? Okej, han kommer nästan tillbaka. Jävlar, vilken gimp! Ja,
Det där är, alltså vad, dessa offstage-grejer som händer. De spelar inte ens. Aj. Lilla snorunge. Jag gillar verkligen det här. Jag gillar att se ilskan i bägges ögon och slåss på så olika sätt. Vad är det där? Vad är det? Bara snurra runt lite, väntar på en. Det är som en liten vanlig sak. Oh my god. Jag kan säga mer wop. Ja, det där är en kill. Det är bra tajmat, måste jag ändå säga. Stackars kid. Oh, vad är det här? Spelar han Fox nu, eller vad händer? Han ska ha lite mer wop, okej. Okay. Jag hoppar lite mer. Använd huvudet. Det här var uppsmash jag pratade om förut. Ja, det är inte mycket av en punish på den dock. Oh boy! Dancing on him! Nere på en stock var. Får vi se. Aj. Den är mycket procenten då. Det är fan movie som döda Ares. Du zoomar. Det har gått 20 år, jag tycker det har gått tillräckligt med tid. Här går de med ett litet ordentåg. Det är... Spoilers, ja just det. Inte för att du nämnde någonting om det, men... Och det är bra gimping här. Nådan. Oh my god, it's so big! Det är så... Really? God damn, det var väldigt dominant game av Time Balloon där. Jag kan inte avgöra vem som ligger i advantage just nu. De bägge har tagit ett game ganska clean från varandra. Gud, jag vill nästan göra typ reklam för den här falukorven. Den är så god. Vi får en sponsor där, har jag. Skans falukorv. Fan vad god. Vi har en fläck bakom oss. Fick den mot dig? Ja, den är typ hurtig av varandra. Ja. Det är crazy varmt. All right. Då går vi in i tredje gamet här. Det står 1-1, så det är väldigt lika. Och okay, de har tagit varsitt game från varandra. Väldigt, väldigt uppenbart tagit från varandra. Okay. Så jag... Det är smash, vill jag säga. Ja, this is stage small. Han tar att Lian inte vill ge timing något utrymme. Vad händer här? Oj. It's fine. Oh, just det. Jag glömde av att Sephra har den där moven. Gud, alltså jag är så glad över att jag får uppleva det här. För Sephiroth är en väldigt cool karaktär jag själv vill spela. Och se Balloon visa så mycket coola saker med honom. Just do this, and do a little bit of this, and do a little bit of this. Förstår bara, hugg dem lite, och hugg dem lite till, och sen slasha. Han överlever det där fläskiga huvudet, det där tuggen. Väldigt fin ledge trump där av honom. Sån ledge trumping, det kommer bara från experience. Ja, och... Så gud som Alian visste att ifall han gick tillbaka till ledge så antar jag väl att time hade varit redo med en tiltad forward tilt eller någonting. Ja, jag håller nog med dig. Alian spelar lite långsammare nu och jag tror det kan vara för att den takten han höll uppe, den rytmen, den var ju väldigt snabb. Så det tar nog taxing på honom också. Mm. Jag menar, klandrar honom inte? Jag menar, det är fan taxing att bara kolla på det. Ja, och vi blir trötta av att kolla och prata om det. Han kör inte mot Chomp längre. Alltså, rival är borta. You know, the fire isn't there anymore. Man kan inte ge upp en chomp kvar. Chomp kan klättra. Det såg han gjorde mot Whining. Mm, får se ifall lågan fortfarande brinner dock. SD händer dig själv igen. Jag älskar när jag ser Balloon spela så här. Så tålmodigt. Han kör så oväntat långsamt och metodiskt, you know? Det är så surreal att se, bara, is this smash? Han bara stirrar på honom.
Oh, och där är spiken. Oh, get down. Oh, det där är bra av Leon. Låt han inte göra någon stor attack. Jag låter honom inte sätta sig neutral. Han gillar det mer än du. Bara-bara-bam, bara-boom. Och är det en gimp? Är det en gimp? Nej. Yeah, not this time, men han låter honom inte komma in for free! It's anybody's games at this point. Beautiful kill setup där. Jag vet inte vad han faller på med där. Oops. Ja. Yeah, på den procenten så håller inte hans D-frames kvar lika länge. Jo, alltså han är så himla bra på de där nedåtvinklade side-tiltsen vid ledgen. Mm. Gran two-framar folk mer än ofta och täcker massa ledge-options mer än. Eller bara, you know, det var de medan han hänger. Jag menar, har du ett enormt svärd kan du väl lika gärna använda det liksom? Det är väldigt, väldigt bra drift bakåt utav Lian där så han inte blir träffad av forward arrow. Det måste vi ju prata om. Driften som Lian har haft och Chomp har haft också. Det här med att viva ut och in. Jag vet inte hur tung Sephiroth är, men man var rädd för ett grepp från Lucas för det här laget. Inte Anna. Jag tror nog att han vill jobba 130 kanske. Då är det nog, då är han nog död. Mm. Banan är ganska liten också. Ja. Det är ju verkligen bara här. En attack från Sephiroth, så flyger Lucas. Så det är Lian, även fast han har luggit bra till ett tag nu, måste han vara försiktig. För det där kan hända. Oj, oj, oj. Åh, han gjorde det igen! Woho! 2-1 till Balloon. Någon med den här jävla timingen som typ bara, all right. Ifall han hoppade eller ifall det finns som tog slut, I do not know. För det där tyckte båda. Ja, det är Balloon kan kolla ut han, du kan inte hänga där för länge. Right. Är det där sidtilt han gör? Yes, det är sidtilt och han vinklar neråt så han träffar ju den här lilla notchen. Yes. Ja. Jo, och ifall han inte vet, har den här lilla precisionen, då funkar ju inte det. För den vanliga sidtilt täcker inte den vinkeln. Bra, perfekt spacing, perfekt timeout. Bra där. Han är bara perfekt. Åh, här kommer det! Här kommer det! Fast, det är Lian som väljer dock. Du ville väl inte nej, ge honom one way? Nej, ge han inte låten. You don't want that. Ge han inte låten. You don't want that. Okej. Nej? Too many good songs to pick from. Okej, lite Metal Gear. Ja, Metal Gear. Ja. Sitter han seriöst och lyssnar på låten liksom, vilken vill jag ha? Yeah. Snake Eater. Jag är så trött på den. Jag har en kompis som har den som alarm på morgonen. Är det Snake Eater Instrumental? Hon sover igenom den. Då går vi in i fjärde gamet. Med Lian som Lucas mot Time Balloon som Sephiroth. Se ifall Lian kan få den. Ja, I get it. Snake Eater. Han kastar ut en ord med igen. I get it. Time Balloon har en rytm just nu. Han vill ha en gimp och han käkar den Octa Slash här i facet. Gjorde en del damage det. Sliding angled upside tilt. Det är bra just tänk. Det, den där konten, kan inte han gå ut och möta recovery med den? Jo, ifall han är helt hundra på you know, vinkeln som han kommer ifrån, då kan han nog möjligtvis göra det. Men Sephiroth tappar en del höjd dock, oavsett. Ja, jag tror att... nej! He's just a kid! Den är så safe, den är väl? Jag har sett faktiskt att även när man är på en plattform över så spammar han den. Så det verkar som att den är mycket mer safe än vi tror. Jo, men i alla fall en oladdare. Och den slash när han laddar den är rätt unsafe, men... ja. Det ser ut som att han gillar att göra sådär, få stala ut deras e-frames när de kommer tillbaka från en ny stock. Ja. All right, han är i DLC, han är en stock före och får den på 90. Det där kommer vara farligt. Han är så metodisk så vid kanten är han läskig. Det är ingenting roligt att vara vid... What?
Det är lite roligt att ha på kanten mot Balloon. Why are you flexing on this boy? Oh, wow. Det måste vara sweet spot on. Oh my god. Inte den där som tur är. Okej, he's still alive. Han sköt in på stagen. I guess han bara vill ha procenten. Han bara, I'm not done with you yet, boy. Get back here. Really nice combo därifrån, Lian. Och den går igenom. Så långt svärd. Så, det var värt det dock. Går fram till honom. It's the mental damage, I guess. Såg du hur han tänkte grabba där? Han kör så lugnt. Jag tror nästan. Själv att han kör så långsamt nu. Ifall han tvingar Lian att köra långsamt. Nej. Inte ens en forward. Vänta. Tror du att den röda pausen förstörde för honom? Det är möjligt att den åter upp hans... åter upp hans input. Är du där uppe? Up there! 3-1 till Balloon. Han pinpointar honom med en big kebab. That precision, you know?